small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin. Halloj allihopa. Hoppas allt är jättebra med er. Idag är det måndag hos mig. Jag vet faktiskt inte vilket datum knappt har längre. Det är den 7 augusti här hos mig nu idag. Nu är förmiddagen, strax innan middag någon gång. Jag har faktiskt filmat lite i helgen här som har gått. Men alltså jag blev inte färdig. Jag filmade lite grann och sen så gjorde vi massa nytta på gården och hit och dit. Så att jag kände att det blev ingen bra att lägga ut helt enkelt. Så det har inte kommit upp någon video. Och vi hade fyllt upp så jag hade nog inte ens hunnit redigera än. Men så kan det vara ibland. Men i alla fall, idag så tänkte jag att jag ska rida ut och sätta busen en liten sväng. Här nu först. Men jag tänkte så här, att eftersom jag ändå har filmat en hel del, så tänkte jag att under tiden som jag tar ut han och börjar rykta och fixa till han, så slänger jag in lite klipp här nu som ni kan få se lite bara, ja lite grann vad vi gjorde i helgen helt enkelt. Så har inte de gått åt spillo helt och hållet, videorna jag har filmat in liksom. Så att ja, ni får se dem här nu alldeles strax. Och sen så syns vi i stallgång efter det när jag har tagit ut Zäta Bis. Det blir bra, så vi syns om ett tag igen. Ja precis, in till vänster där bara så tar du de linorna på marken bara. Så kan du bara släppa den. Så kan du stänga dem rakt över där bara. Men jag står här i stallet med min kompis Brian. Kan du säga hej? Hej! Dansken. Ni har sett den innan. Vi ska nämligen göra så att vi ska flytta lite grejer här. För att här ligger lite hö för tillfället lite överallt. För att vi var tvungna att dra upp balen igår. För vi var lite rädda att den skulle bli... Den var lite för fuktig så inte den skulle bli möglig. Så att här är hö överallt. Och sen här är foder massa skit. Och det ska vi flytta in i vår andra foderkammare nu. För att här kommer en depåning som behöver en annan box här. Så det är vad vi ska göra nu. Så, nu håller Brian på och fyller ut det sista här i den här boxen. Vi fick göra vid den här boxen nu som jag visade. Så nu har vi tömt hela här, så nu strör vi ut den. Och sen så har vi då flyttat in allt vårt foder här i vår foder/salkammare här nu. Så nu fick vi in det här som vi har förr i tiden. Så det, men det går bra. Det är mest foder, sen är det lite lindor och... Ja, linningssaker och sånt, så det får bli en sån liten blandad. Men vi ska gå och hämta morötter, för att jag har sått morötter och de har jag liksom inte typ hunnit bry mig om överhuvudtaget. Så jag tänkte, de har växt, de har blivit skitstora och jättetjocka. Och de har fått växa på sneden för de var för lite jord. Men jag tänker att jag ska plocka upp rätt så många morötter här nu och gå och ge till hästarna. Ja! Yeah. Så kolla här vilken harva det är överallt. Det är helt övervuxet liksom. Nu ska vi se här om vi kan... Kolla! Titta! Nu ska vi plocka upp lite morötter, tänkte jag. Titta, det är sådana här färgade morötter av alla de färger. Så att jag tänkte att vi kan ta några till hästarna. De är inte små, hörni. De är skitstora. Så jag tänkte att man kan i alla fall gå och plocka någon till... Ge någon till hästarna. Det känns som att det liksom är lite halvt ätet på grejerna här också. Jag har inte hunnit med det överhuvudtaget. Så mycket som jag skulle vilja. Åh, kolla här du. Den där är en sån färgad. Kolla vad fin den var. Den skulle vi nästan kunna ta in själv, känner jag. Eller? Nej, det gör vi inte. Vi går och ger dem till hästarna nu. Ja, titta, ser ni? Kika mig, det ligger ner. Kika, han ligger du. Hej, tutten. Ja, du har lagt vilat lite i hagen. Va, kom här, kolla här vad jag har nu. Han kommer göra mig en massa gott, gott i dag. Titta, där är... Ja. Åh, titta vad mamma har. Har du morot? Åh, hur gott var inte det då? Mamma. Vad gott va? Åh, vad gott. Nu kan de andra pågarna också få. Hallå, söta bis. Kan du ha morot? Titta vad mamma har. Det görs inte, det är ingen ström på honom. Det är en morotkille. Åh, oh, jag blir ju rädd. Ja, Kali. Titta. Ja, morot, men ni kastar ju dem. Vad gör ni? Är de för stora för er?
Är de för stora morötter, säg? Nej, det är gott. Nom, nom. Mm, gott, gott. Nom, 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 nom. Trav. Ja, duktig. Hittar i detta nu. Rent ut sagt, killar. Ja. Duktig. Ja, det är duktig. Oj, vad krångligt. Oj, vad man får springa ut. Bra. Duktig. Så här lite vatten är. Bra. Bra. Duktig kille. Ja. Här är mycket skit, jag vet. Bra. Ja, duktig. Bra, gud, söta. Herregud, söta buss. Så nu rör djuret. Väck med dig. Brr. Ser du, söta? Hej. Ser ni? Ja, där är det, söta rör djuret. Åh. Där var det ju. Ja, jag vet att den är efter överallt. I know hur mycket här är. Alltså, vi får fan vända igen, alltså. Han så mycket bronsar så han blir knäckt i huvudet här. Jag glömde täcket. Är det från jävla mamma? Ja. Ja, duktig. Nu är de på mig också. Säta, vad är det här för skit? Duktig. Ja, duktig. Ja. Oj, är det stenar? Det är stenar, ja. Ja, killen. Ja. Duktig. Mamma spinning. Ja. Ja. Duktig. Bra, kille. Så nu är vi tillbaks igen. Ridit ut en sväng. Och nu ska jag ta av honom i hans lindor och sen ska han få flygtäck och ut. Tänkte jag. Hon har stått inne, men vi får se hur illa det är där ute idag. För det var extremt mycket bronsar och flugor och sånt. För jag fick byta, jag skulle rida ut den väg hade bestämt mig. Jag fick byta faktiskt för att det kom så mycket skit på den runda där jag glömde flygtäcket, så jag, ja, vi fick byta runda så det var lite bättre, men det var extremt mycket där ute, var det. Men det gick bra, vi körde lite intervall, travar, galopperade rätt så långt, och sen rätt mycket skit hemåt på asfalten liksom, så att japp. Han kändes fräsch och fin.
tänker att jag måste variera lite ridning på honom, för att han blir rätt så kinkig och trött på banan och inte orkar bära sig så bra. Så att man får hela tiden försöka motivera liksom att det är roligt. Så att idag fick det bli en liten utevistelse. Jag kan säga att det är sjukt varmt. Jag tar alltså på mig min Kingslands vinterväst. Så jag är jättevarm nu. Ja. Men jag ska se lite vad tanken är vi ska göra med Karl. För det var rätt mycket flygor nu, så vi får se om jag väntar och rider han lite senare. Men jag ska fixa till han nu först och främst i alla fall. Så kan vi höras lite senare. Talk to me, it's what I want the most in my life. They say you're out of my league, but I don't give a damn. No, deep down I know you want it. You wanna take a leap and jump in. You wanna fall in love. You get me spinning, wouldn't it be awesome if you just kiss me slowly and had me in your arms. Bye. Kan du svara vad du gör? Spänner skullorna och smörjer upp dem lite, va? Ja, evighetsprojekt. Du. En semester av ett år och så kommer den jävla idioten. Satan. Jag har en man som är lite arg. Det har hänt en grej på jobbet. Nu ska jag gå in och plocka in hästarna. Jag har precis haft två tjejer som har tränat här och det gick bra. Nu ska jag plocka in mina gossar. Ja, du är så checky, du snackar. Ja, jag ska plocka in dem så de får äta lite. Och under tiden som de käkar en giva hö så ska jag... Tänkte nu strömmen på här så jag inte får ström på mig. Så tänkte jag faktiskt att jag ska köra och... Nej, så kan det göra. Men om du hoar dig. Hallå, så tack. Nej, skit i det då. Jag ska släppa in dem som jag sa. Och så får de äta lugn och ro. Så har de flygtäckarna och täckarna här. Och sen ska jag köra. Och jag måste köra hem till Johannes. För han ska hem, min lilla gosse. Så jag tänkte att mest som käkar. Så kör jag och hämtar honom och sen ska jag ut och rida Carly. Ja. Gott, gott, gott. Massa mat. Massa mat. Kom, Satabes. Ja, kom. Åh, vad det är skitigt. Jag tänkte att jag ska försöka hinna med att rida Carl bara markarbetspass på banan. Och sen måste jag tvätta min skimmel. Alltså för att jag har ett sånt huvudbry med detta, men jag ska vara ärlig, för att... Alltså jag klarar inte när de är så skitiga som de är. Carly, oj, rister du dig Carly? Rister du dig, ja? Fick en skit på mig, sa han. Alltså jag klarar inte, min skimmel är skitig. Och det är tur att jag har den här fläckborttagningen, men jag kan säga att... Han är fan skitig alltid. Alltså jag klarar inte när de är så skitiga. Han måste vara blank och snygg hela tiden. Men jag ska ta de tecknen nu i alla fall. Och köra och hämta min gosse. Sen syns vi igen. När jag är hemma igen. Så han har precis varit inne på Citygross eller Cash när han var bestämt. Jag har köpt en ny havrekost till Carly. För att det har hjälpt energimässigt. Och sen har jag köpt en ny spann. Foderspann. En grön. En grön. Med lock. Och sen har jag även köpt en billig grimma. För att igår så hade mina unghästar slängt av sig grimmorna i hagen. Och den ena var hel men den andra var inte hel. Och nu har jag inga extra grimmor. Så jag fick köpa en. Han fick på sig lädergrimman innan idag. Och nu sitter jag och väntar på min lille fis som inte har kommit än. Så jag sitter faktiskt på parkeringen en liten stund här nu. Och väntar till han kommer... Jag vet inte om jag ska springa in och köpa en kaffe. Så länge. Jag tror jag gör det. Kaffe och en kaka. Jag tror jag ska springa in och köpa lite snabbt. Ja, jag köpte ingen kaffe men jag köpte en fet sån baguette med
räkröra. De äter vi inte ofta. Så nu var jag faktiskt sugen på det. Så nu sitter jag och äter, för jag sitter fortfarande och väntar här. Jag försökte ringa dem, men jag vet inte var de tar vägen. Så då ska jag äta den. Och sen köpte jag lite kakor och en apelsindrickback. Så att jag käkar på, men så jag väntar helt enkelt. Nu har han kommit. Lille Johanne, ska du säga hej till dem? Hej allihopa. Hej. Jag kommer nu från mormor. Ja, när du vet oss mormor. Mm. Jag saknar det väldigt mycket, mamma. Ja. Nu ska jag köra hem. Ja. Hallå, Ipea. Nu är jag i stallet igen. Nu har både Johannes och Thea kommit hem och nu ska jag och Carl ut och rida lite. Eller jag ska rida och Carl ska springa, heter det. Det blir ett vanligt markarbetspass idag bara. Jag tänkte jag ska känna lite var han är på banan om han har bjudning. Fortfarande efter all mat jag proppar i han, tänkte jag. Så vi kör ett litet snabbt pass här, för jag tänkte att jag skulle faktiskt försöka att duscha skimmen också, om jag hinner med, tänkte jag. Kolla, nu snart min sån körning är slut redan. Det sprutar ut väldigt mycket mer, det måste jag säga, den här sprayemaskinen här på samman. Så det försvinner väldigt snabbt, känner jag. Men glansen är kvar fortfarande i svensk. Du kan visa mig det här. För när Tia håller på med här typ väldigt länge. Eftersom hon snuggar den här på mig en gång. Och det står också här bak. www.blogspot.com. Ja. Mm. Hallå, nu är jag inne igen i stallet. Jag och Carly. Vi var ute och red lite, inte jättelänge, men han kändes okej. Som jag berättat för er som följer mig här, så vill jag bara liksom... Han får ju mycket mat nu, så jag ville bara liksom checka av att när jag ökar så ska han ta min ökning. Och ja, var på G helt enkelt, och det var han. Sen körde vi lite... Och tränade lite skänkelvikning och lite... halter och sånt till här dressyren ifall fallet som jag sa. Så jag försöker göra det lite efter en vanligt markarbetspass. Försöker köra lite av lite finare övergångar, om man säger lite så här. Men ja, nu har jag tränat in halten så bra, så att när jag ska öka galoppen och typ trycker till med benen för att ha sagt in, då gör han nästan halt. Så jag bara, ups, det här var inte bra liksom. Och jag försökte verkligen liksom jobba, och jag liksom, ja, jag har för mycket ben helt enkelt.
Så att, eller ja, det kändes som det att du kan inte jobba för mycket där, för då gör han en hatt nu med sätet liksom. Så att ja, vi får som sagt jobba lite där med att bara öka liksom och komma tillbaka till galoppen igen och inte tvärnita liksom. Men annars var han jättefräsch. Värdegubben, ja. Det är värdegubben. Nu ska jag ta på back on track på honom och sen ska jag inte duka ett sätt som jag sa, men jag ska vara så här, jag orkar inte riktigt nu. Så att jag ska ta på dem här och sen ska vi... Nu biter de här i nacken. Och sen så ska vi putsa lite träns. Ja. Yeah. Nu ska jag bara putsa mitt träns som jag har använt idag. Jag har faktiskt använt det här tränset idag både på Zäta och Karl. Det är det här gaggbettet. Jag tyckte det kändes rätt så okej att trimma på det bettet faktiskt. Jag hoppade även Karl häromdagen på det och jag tyckte han gick väldigt bra på det. Så att jag tror att jag faktiskt kommer ha det på tävlingen också faktiskt. Tror jag att jag kommer ha. Så. Nu vill bara fixa till det lite och hänga in det där. Hänga ut det. Och sen. Vet ni vad? Jag ska gå och ge lite nattfor här också strax. Vi ska ge dem nattfor och. Ska hänga ut den här bara. Så ska vi säga godnatt. Det var kolla tänkte jag. Men vet ni vad? Jag har hämtat ut ett paket. Eller hämtat ut. Det var lugn. För att det kom posten. För att jag beställde ju en beställning innan från Spox. Som där var en sak som var restad. Så jag tänkte att vi kan öppna det tillsammans sen när jag har nattfodrat. Ska vi göra? Så, nu står jag inne i foderkammaren. Och kolla. Nu har jag här till Karl. Jag har bett för. Jag tänkte jag ska visa lite, jag har ökat min matgivare till min kära Carly Dastis. Han får 0,5 betor med socker. Han får en halv sån med havre. Och sen får han även nästan en del, eller 3/4 med müsli med energi. Så han får typ en hel spann med mat just nu känner jag. Det var inte så lite. Och lilla Zäta han får vanlig lusarn som vanligt. Och sin, ja och en sak till. Det kan jag också berätta. Jag snackade här lite innan om det här med magnesium och fokus. Jag kan säga att jag har gått tillbaka till fokusen. För att magnesium är säkert jättebra på andra hästar. Men jag var inte nöjd med den helt enkelt. För att han fick det ett tag men... Han har ju lite problem att hålla sig och jag tyckte han i galoppen han bara tjafsa och svårt för att fatta galopp. Och han tjabbade mer och mer och jag tyckte han var inte alls fokuserad någonstans. Så att jag går tillbaka till det och är mycket mer nöjd. Och det går väldigt snabbt. På den här fokusen så känner jag att... alltså jag märker skillnad snabbt på den faktiskt. Så att jag kan säga att jag har utvärderat för min skull. Jag säger inte att det är något rätt eller fel eller någonting men jag kommer fortsätta med fokusen. För att jag är mer nöjd med den. Jag känner väl att magnesium är väl mycket för nervösa och tittiga hästar. Så att jag blir inte så nervös och tittig. Det är mer att jag vill ha energin och fokusen på arbetsmässigt. Det lilla han orkar att jobba. Än att jag har den liksom på massa käbbel bara helt enkelt. Så att så får det bli. Fokus min del. Och ja, jag är nöjd med den helt enkelt. Slutsnackat där. Så, nu är jag inne lite snabbt här. Kolla! Paket! Alltså, jag ska se här om jag kan öppna det. Alltså, jag vet ju redan vad det är, men ni vet ju inte det. Så jag tänkte det kan vara roligt om... Tänkte ni kan väl vara med och öppna det? Jag själv tycker det är jätteroligt när folk öppnar paket, alltså. Jag blir som en glöt på julafton. Det kan inte ni bli, men... Vi ska se om vi får ut den här jäkla skiten. Jävlar vad det var tejpat. Nu ska vi se. Vi sliter upp det. Kolla! Walla balla! Ett paket! Ser ni vad det är?
Det gör ni, va? Det är vita tävlingsbyxor från Spooks. Och de är likadana som de andra, för att jag bara älskar den här byxan, alltså. Så nu har jag fått dem i rätt storlek. De är helt vita. Med samma sån här blåvit. Jag tyckte de var klassiska och trevliga. Och så är det då bara knäskodda. För jag har inga tävlingsbyxor, man har bara knäskoning. Så det här är den första. Jag har mina gamla helskoddar och de är ju typ skitgamla. Så att nu har jag äntligen ett par. Tycker ni de är fina? Tycker jag i alla fall. Jag är nöjd i alla fall. Okej. Men vet ni vad? Nu tänkte jag faktiskt avsluta vloggen här. För att jag känner att jag tror den har blivit rätt så lång. Och jag måste redigera det här också. Och det kommer ta lite tid. Men jag hoppas att ni tyckte att filmen var bra. Och gör ni det så får ni mer än gärna gilla, tumma upp klippet och kommentera. Och glöm inte att prenumerera. Så att ja, och ni får ha det bäst, super. Till nästa gång vi ses igen. Ha det bäst, hej hej.